pengar. Det skulle vara skönt att åka någonstans. Vad skulle du vilja åka då? Men typ varmt ställe. Där det är sommar. Det blir svårt. Ja. Du kan fundera lite, för jag behöver nog gå på toa i alla fall. Hitta på något bra land tills jag kommer tillbaka. Ja, jag ska ta fler. Spanien så lite annat, men jag ska gå och kissa bara. Jag kommer snart. Barcelona? Va? Genom toaletten? Men du? Ja? Tänk om man kan hitta något via någon annan dörr då? Det, vadå? Så man kommer någon annanstans? Man kommer ut i Barcelona ändå. Men vad fan, det fanns ju en dörr alldeles där till där. Kolla då. Ja. Få öppna och kolla om man ser något där då. Du, vad är det fan strand här? Är det beach? Ja. Nej! Du fan vad gött. Man skulle ju kanske ha badat. Ja, kanske. Eller kanske inte. Du är sjukt höga. Det är coolt i alla fall. Hej, hej. Tjena. Vad är det då? Nu är vi i Barcelona på Krigshistoriska museet högst upp på bergskammen här. Mm. Och vad får man se? Lite ridande poliser. Vad mysigt. Mm. Mer sånt hemma tycker jag. Ridande poliser i Avesta. Vad gjorde de? Det var en liten fågel som jagade den stora. Visst var det kul? Ja. Det var inte den här liten som jagade. Nej, tack. Helt tokar. Blev du just livrädd för en sån där? Ja. Grämde han dig? Ja. Vad hände då? Han hoppade ner där uppifrån. Så kom han och slängde sig mot fönstret så här. Vad fort det går! Var är allt det där? Vad kul! Var är allt? Fan, det är roligare att filma den här fågeln. Kolla nu när Kristoffer kommer ner för rutschkanan. Han får massa skit i röven. Är det bra? Ja. Det är bara häckligt. Kom igen. Du, jag fick sand i hela skorna. Jag fick ont i röven. Oj, det är så. Nu är det så att vi är på Tibidabo, som är typ en katedral som är 580 meter över backen, högst upp på ett berg i Barcelona. Och Petra, som aldrig är höjdrädd, är faktiskt livrädd just nu. Och jag försöker locka ut henne här i tornet. Vågar du komma ut här, gumman? Vågar du komma här fram till muren och hålla i dig lite? Kom nu. Och inte där man ser ner. Nej. Här. Ja.
Ställ dig där då, gumman. Så, nu är du ute. Det här är fan vidigt alltså. Ja, ser du vad högt det är? 580 meter över backen, gummapuppan. Det här är värst jag sett hela mitt liv. Ja, fast du ser ju. Kan ju filma ner lite så folk ser hur jävla högt det är här. Det här är bara katedralen och långt där nere går människorna och då är vi fortfarande uppe på ett berg. Vad har du att säga då? Står blåhåller i räcket. Mm. Ska vi gå in igen? Ja, det är så jävla gråta. Ja, ska vi gå in då? Lite. Ja, då går vi in, gumma. Ja. Jag tycker fan själv att det är lite högt. Lite läskigt. Ja. Nu kollar Petra uppåt här. Där har vi honom. Jesus. Som blickar ut. Över havet och Barcelona. Hittat i Montserrat. Mm. Det gamla templet på hyllan. På klipphyllan. Du? Mm? Jag var rädd igår nu uppe i katedralen vid Tibidabo. Mm? Kolla in det här då. Jag vet. Wow, det är bara berg. Och här bland buskarna, om man ramlar ner här, då finns det ingenting. Det är kört. Ja, det är kört. Det är helt ovitt, nästan uppe på molnen. Ja. Nu ska vi faktiskt gå ända upp, tänker vi. Oh. Om vi klarar det. Ja. Kör vi. Lärigt. Nära kanten, va? Ja, var försiktig. Helt försiktig. Är vi högt nu då, Petra? Vi tyckte vi var högt hela tiden, men... Ja, när vi var typ där nere. Ja, men det här... Ja, är vi här. Vi är uppe typ som när man flyger flygplan. Det är helt sjukt. Man ser det ungefär som när man flyger flygplan, ja. Mm. Ja. Det är helt fantastiskt. Du vet... Kolla. Det är helt sjukt. Barcelona är så mycket mer än bara alla Ramblas och... Ja. Tror du får på Fredrik vara här då? Nej. Tror inte jag heller. Hit igen. Gör om, gör rätt. Och hit. Där uppe klättrar Modig Petter. Modig Petter. Är det läskigt? Häftigt, va? Sjukt vackert här uppe. Du ser ut som en myra. Vad är du? Var försiktig. Försvann han. Där kommer han. Kolla. Var försiktig. Ja. Tänkte du bära mig hela vägen tillbaka? Det är lite svårt att hämta ambulans också. Men då tänkte jag, fan. Jag vänder. Men det finns mycket kvar att se där uppe, kan jag säga. Alltså. Hej! Vad gör vi nu, gumman? Vi åker neråt. Då åker vi kabelvagn. Ja, vi stupar rätt ner. Kanske inte svårt att se, men hela vagnen lutar nästan 90 grader. 80 grader är det nog i alla fall. Ja. Nästan värre än Bergdalbanan på Tokyo Dome. Nej, det är det. Det går lite fortare. Ja.